Förbundskaptenen för svenska U18-landslaget i sjumannarugby, David Hanley, har nu tagit ut den trupp som den 4-6 maj i år spelar europeiska mästerskapen i Litauen. Detta år spelar Sverige i European Championship-divisionen och kommer i gruppspelet spela i pool A tillsammans med länder som Irland, Italien och Ryssland. Matcherna planeras att streamas på rugbyeurope.tv. Följande spelare har tagits ut. Albin Sederberg, Norrköpings RK Trojan. Axel Peters, Erikslund KF. Axel Spence-Cosin, Norrköpings RK Trojan. David Mattiasson, Erikslund KF. Hannes Nylén, Enköpings RK. Jasper Nilsson, Lincoln RFC. Johan Axel Bergström, Olney RFC. Jonathan Tyr, Enköping RK. Jonathan Furniss, Portsmouth Grammar School. Liam Palin, Erikslund KF. Oscar Fonsati, Stockholm Exiles RFC. Torbjörn Livén, Vänersborg RK. Laget kommer även att bestå av Kari Tapper, manager, Ross Watson, tränare och Malin Andersson, fysio. Vi vill därmed gratulera de uttagna och önska samtliga deltagande lycka till i EM.